Nu är det måndag. Och inte vilken måndag som helst. Nej. Det är internationella dansens dag idag. Ja, ah, det innebär att vi måste dansa lite. Ja, och podda. Och podda, det gör vi, det gör vi oavsett. Precis. Så även idag. Ja. Sen förra veckan har vi inte ägnat oss speciellt mycket åt dans, mer än att vi har supportat Malte som faktiskt ska tävla sin första tävling på lördag. Ja, Quick and Quick har ju en tävling i Stockholm i 10 dans och han ska tävla i latin. Mm. Och till slut fick vi tag på kläder som funkar. Ja. På danskläder freestyle som hade en hel del kläder att välja på och faktiskt till och med så pass långa så de funkar till Malte. Mm, och till bra priser. Absolut. Och vi har ju tyvärr inte möjlighet att åka till Stockholm denna veckan. Nej, sån tur är, finns ju dans-tv, så det ska vi kolla på. Ja, det ska vi göra. Men däremot åker vi till Stockholm nästa vecka. Ja. Det sparar tar vi då. Mm. Nu, men däremot så har vi ju faktiskt intervjuat en utav, eller intervjuat. Snackat med. Ja, vi var hemma hos Cecilia Lazar. Mm. Domare i Let's Dance och driver en utav Sveriges äldsta dansskolor. Ja. Grundades 1953 av hennes pappa. Men allt detta får ni höra i avsnittet. Är det någonting vi har missat? Det är det säkert. Ja, det är det. Kontaktuppgifterna till. Ja, just det. Vi hade ju så trevligt så vi glömde att fråga henne om det. Men det har vi gjort efteråt. Så att om ni går in på länkarna på det vi har skrivit om poddavsnittet så finns länkarna där. Men det gör det ju alltid. Men för enkelhetens skull så kan ni ju alltid gå in på www.lazar.se. Då kommer ni direkt till dansskolans hemsida. Men så finns det lite Instagram och lite Facebook och sånt där också. Och det kommer ni glömma av ändå. Eller det hade jag gjort i alla fall. Så att det ligger på notiserna eller på informationen om avsnittet. Och riktigt bra hemsida hade de också. Med en himla massa information om deras olika kurser. Så det kan faktiskt vara riktigt kul att surfa in på även om man inte bor i närheten. Ja. Och sen har ju Lazars dansskola väldigt duktiga dansare också. Ja, absolut. Men mer pratar vi om det i podden. Det gör vi. Ja, vi kör igång. Det gör vi. Cecilia Lazar i en podcast om dans. Hej och hjärtligt välkomna alla goa lyssnare till Danspassion. Idag sitter jag och Maria i Göteborg och vi har en god göteborgare, eller göteborgska, säger man göteborgska de tjejerna? Ja, det går nog bra. Ja, det får duga. Hon sitter här och nickar i alla fall. Hjärtligt välkommen till Danspassion, Cecilia Lazar. Tack så hemskt mycket. Eller heter det Lazar? Lazar, skulle jag vilja säga. Ja. Bra, då har vi kommit förbi den punkten som vi diskuterade innan. Är det Lazar eller är det Lazar? Men det är Lazar. Egentligen har jag ju 2 apostrofer på mina... Mm. Alltså ett apostrof på vård. En akut och en grav. Eller vad Nej, heter det? Båda är grav. Båda är grav, ja. Och då är det Lazar. Ja, just det. Ja. Det är samma som paprika. Det heter inte paprika. Inte ens i Göteborg? Salami. Det heter salami. Va? Oh. Okay. Och det var min pappa som började importera salami. Nej. Ja, men nu säger jag det på svenska. Okej, okay, alltså det aha. Men var det så därför han kom hit? Nej. Nej, han kom faktiskt hit som klassisk ballettdansör till Stadsteatern. Hoppade av. Mötte min mamma. Tyckte inte att den svenska maten 1948 var så där jätteintressant. Vi hade inga kryddor. Vi hade inte ens vitlök. Vi hade ingen paprikapulver. Det fanns ingenting. Det fanns inga goda korvar. Ingenting. Så han satte faktiskt igång och importera. Hade en stor delikatessaffär i saluhallen. Jaha. Och hade fabrik också. Och gjorde saker. Och ja, han började med att importera kolbas och salami och paprikapulver och vitlök. Och från Ungern? Från Ungern, precis. Jaha. För han är från Budapest om jag har läst det. Min far kom från Pécs. Men sen dansade han och utbildade sig i Budapest. Så göteborgarna får alltså tacka er familj inte bara för dansen i Göteborg utan även för kryddorna. Exakt, och korvarna. Och korvarna. Inte illa. Ja, det här var lite extra bonus för material. Det hade jag ingen aning om, men jag tackar så mycket. Vi tar matpassionen i ett annat avsnitt. Ja, vi får göra det. Ja. Men du driver tillsammans med din familj, din man och din dotter.
Ja. Lazars dansskola, eller? Stämmer. Sen 1992. Mina föräldrar beslöt sig för att dra sig tillbaka. De startade dansskolan 1953. Själv jobbade jag hos dem och anställd så att säga hos far och även min bror då. Vi var sen 1978 på heltid. Och innan dess jobbade jag lite grann så när jag gick i gymnasiet och behövde tjäna lite extra pengar och sådär. Ja. Och sen beslöt de sig för att dra sig tillbaka och mitt liv, jag kunde inte leva mitt liv utan dans. Och det såg min man, han jobbade inom en helt annan yrkeskategori. Han var byggnadsingenjör, väldigt eftertraktad sådan. Men han såg att jag skulle inte bli lycklig utan min dans. Och då valde han att hjälpa mig med dansskolan. Och att också att vi kan tillbringa lite mer tid i familjen med vår dotter som var född 1990 då. Och det var 1992 detta. Mm. Så att kärleken och passionen, ja, och dansen, det är ett fantastiskt team. Dansar han också? Nej, socialt bara. Ja. Och så vill vi ha det, eller så vill jag ha det. Jag vill inte ställa han får några, inte dansa. Jag vill inte ställa krav. Alltså det blir ju så. Det är ju bara att se tävlingsdansare och hur de liksom är mot varandra. Att man ska inte nog med att vara ett par då. Och man ska då prestera någonting tillsammans hela tiden. Och hela tiden, ja. Nej. Det var inte vår grej. Nej, vi vill njuta av andra saker. Mm. Tillsammans, ja. Och det är bland annat motorcykelåkning har jag hört. Jajamän, visste du det? Ja, jag vet inte. Det är förmodligen att jag har hört det på Let's Dance. Ja, stämmer det. Åker ni fortfarande motorcykel eller? Faktum är att 2 år sedan nu så alltså sålde vi motorcykeln. Vi har gjort, 8 år. 6 veckors semester på sommaren med motorcykel. Men jag var tvungen att göra höftledsoperation. Och nu med höftledsproteser så bör man inte hålla på med sådana saker. Utan, vad taskiga de är. Ja, men å andra sidan kan jag ju dansa istället. Så du kan dansa men du kan inte sitta i... Ja, men om något händer, om man behöver ta emot. Ja, så tänkte jag. Det måste man ju alltid gå upp med. Ja. När du började på din pappas och mamma... Var mamma med också förresten på dansskolan? Ja, hon skötte allt administrativt. Ja, okej. Okay. Mm. Men du, tvingade de in dig i dansen? Eller var det bara något som kom på ratt och tid? Aldrig. Aldrig. Det var väldigt roligt faktiskt. Jag gick i kindergarten. Så jag gick hos nunnor i klosterskola. Eller man kallar det här uppe på ovanför Götaplatsen i Göteborg. Och... jag hade en kompis där. Hon gick i någon småbarnsballett precis bakom konserthuset nere i källaren. Och jag blev så nyfiken. Jag var väl en 5 år. Och det låg liksom 50 meter från min skola. Så jag följde med henne dit och tittade. Och beslöt mig för att starta själv där. Så att mina föräldrar får en räkning där jag börjar själv och dansa. Så att jag behövde inte mycket övertalning. Men då hade de dratt igång sin egen dansskola under tiden du gick på en annan dansskola? Ja, eller? Men detta var på dagen så hade jag följt med henne och så gick jag in där. Ja. Och innan de skulle komma och hämta mig därifrån då. Så, ja, jag var lite halvskum där till er. Och sen har du bara rullat på? Ja, exakt. Jag har dansat hela mitt liv. Vi hade inga så, alltså pappa och mamma hade inga grupper för så unga som jag var då. Nej, så att, okay. Men ja. Det har kommit senare. Mm. Men nu är det barn som är fokus på er dansskola, eller? Allt. Jag skulle säga alla ålderskategorier. Från 3 år och uppåt. Och uppåt finns ingen gräns. Nej. Finns allt. Vi tittade på er hemsida och hittade massor av danser som vi aldrig har hört talas om förut. Kommer du ihåg några, Peter? Ja, men jag har lappen här. Ja, vad bra. Dancehall. Dancehall, ja. Jättepopulärt. Vad är det? Konditionskrävande, skakar rumpa, kan man säga. Ja, det är ju kul. Det kan man absolut. Ja. Och sen fanns reggaeton. Ja, det är liknande också. Okej, okay, fast annan musik då? Ja, annan musik, ja. Ja. Och sen så fanns burlesk. Burlesk, ja. Det är lite grann det här kabaré
dans kan man säga. Det är ungefär som filmen Burlesque. Exakt, exakt. Jättebra film förresten. Ja. Mm. Och där blev Peter lite sugen och undrar, får man gå det som kille? Det är faktiskt mest tjejer bara. Nej, det är bara tjejer ska jag säga direkt. Jag ska jag misstänkte det. Syn för dig. Men då kan du gå och ska du visa upp sig vad du har lärt dig. Mm. Ja, nej, det är kanske lite svårt med burlesk för killar då. Socialdansar du? Eller är det bara din man som gör det? Ja, jag socialdansar gärna på mina semestrar. Jaha. Ja. Det är ju så här att folk, när man går upp i ett sällskap och man går upp på ett dansgolv, så är det ju alltid så att folk vänder blicken och vill titta. Och då förväntar de sig också någonting, att man ska göra någonting. Och gör man inte det så, ja. Så jag tycker att det känns, både för min man då, jag vill inte att han ska känna några krav på sig. Och för min egen skull så förtar det den glädjen som jag skulle vilja ha ut av det idag, faktiskt. Så är det. Vi är väldigt goda vänner och alla känner en helt annan sak, men om man kommer på en större tillställning så är det så att folk förväntar sig alltid någonting och det är inte därför man är där. Nej, absolut inte. Men däremot när vi är ute på semester så går vi gladeligen upp. För då är det ingen som känner. Det är ingen som känner. Jag kan skaka hur mycket som helst. Vad jag vill. Det var faktiskt så jag träffade min man. Vi träffades på ett ställe som heter Jackidag här i Göteborg. Ja. Och vi pratar länge i baren och har väldigt mysigt och sådär. Och han bjuder upp mig till dans och vi går upp och dansar och jag tittar på honom och jag tycker, oh vad läckert han rör sig. Och lite så här, verkligen blev kär vid första ögonkastet, men verkligen poängterade det. Och sen kommer ju den här frågan då, nu står det på golvet liksom, vad jag gör för någonting. Ja, jag är danspedagog och hans ben limmades fast fötter i golvet. Men då hade ni redan dansat innan, eller? Ja, då hade vi dansat på dansen, ja. Men ändå, det blev liksom tvärstopp. Prestationsångest direkt. Ja. Det kan jag förstå. Ja. Och ja. Så att, det är ungefär som att man träffar en psykolog eller någonting. Man kan inte prata längre. Kan vara så, ja. Man måste bli analyserad. Nej, precis. Ja. Lite på det där rollen, lite prestationsångest. Mm. Men det blev men han kan precis allt. Alltså? Ja. Så att, vad jag menar med det, han kan allt annat och han har ett fantastiskt dansöga. Alltså om jag arbetar med par och jag, utan att säga någonting till honom, så ber jag honom komma in, titta. Och han säger alltid korrekt saker. Att han ser utveckling och alltihopa. Så han har ju fått ett vant öga också nu efter 33 år. Mm. För han är med på sånt också i dansskolan. Även med att instruera lite grann. Nej, han instruerar inte. Nej, okay. Han sköter dansskolan, alltid administrativt. Han är ansiktet utåt, tar hand om eleverna. Följer med på danstävlingar. Men så får vi inte glömma att våran dotter tävlingsdansade också i många, många, många år. Så att det är ju självklart att också utav den anledningen så var ju han med på danstävlingar. Men inte bara för att hon dansar utan även med våra elever. Han ska åka med nu på svenska mästerskapen i dans, till exempel i Gävle. Och supporta våra underbara ungdomar. För det har vi sett. Vi har ju varit på några tävlingar som ni har haft i Göteborg. Mm. Eller som är Göteborgs elitdansare. Stämmer det. GED. Och där är han ofta lite grann i bakgrunden och tar hand om kanske lite mindre tävlande. Och ja, men man ser hur han pysslar om dem. Verkligen bra observerat, precis. Det är det han gör. Och han finns där som ett stöd hela tiden. Mm. Mm. Och det gör han även för mig. Hela mitt liv har han funnits där. Du skulle ha sett Cecilias blick här, liksom, där det bara tindra om den. Har du tävlat själv också? Ja, det gjorde jag. Men alltså, jag slutade redan när jag var 17 år. Och jag slutade av en väldigt enkel anledning. Att på den tiden så fanns, alltså, så fort du tjänade pengar på dans, alltså tjäna på ditt yrke pengar, då blev du proffs. Mm. Mm-hmm. En amatör fick aldrig tjäna de pengarna och livnära sig. Och min pappa som då hade en dansskola och jag ville in och arbeta och undervisa. Jag kunde ju aldrig liksom dölja att jag skulle undervisa. Jag var ju tvungen att liksom välja då. Och då valde jag att undervisa. Och hoppade av tävlingsdansen.
Men det har inte hindrat mig på något sätt. Jag har ändå plockat fram så många bra dansare. Så att, och det gör jag fortfarande. Det är min passion. Fick man då inte tävla om man levde på dans? Nej, alltså? Det var, fick du inte göra. Men det får man nu, eller? Vilken sport? Ja. Vad är amatör idag? Liksom? Nej, precis. De känner ju precis... Vi har vissa sporter de känner hur mycket som helst. Så, men alltså, det gör man ju inte inom dansen så. Nej, det gör man inte. Men nej, på den sidan var man tvungen. För du har... Om man nu inte är insatt i tiddansen så har vi åtminstone, om man kanske tittar på Let's Dance, då har du i alla fall minst två som jag vet. Det är Alexander Svanberg som bland annat tävlade med Bianca Ingrosso och Jeanette Karlsson som senast tävlade med Gunde Svan. Är det någon annan fler som har missat? Jag kan bara rabbla hela frågan, du vet. Daniel da Silva. Ja, de Karin da Silva. Just det. Annika Sjö, ja. Malin Johansson, Fredrik Brunberg, Alex som du sa, Kalle Sterner, den tävlingsdansen satt med min dotter också. Alltså, ja. Det är ett gäng. Ja, det är några stycken. Det är ett gott gäng som har varit på Lazars dansskola och börjat och jobbat sig därifrån. Ja, man hade ju dem liksom kanske från att de var 8-9 år och så hade man dem till de var 18-19 år. Vissa längre. Det beror ju lite grann på efter gymnasiet. Man ska välja karriär och det kanske inte fanns tid för tävlingsdansen. Eller skaffa sig familj eller någonting sådant. Så att, sånt som kommer i vägen. Ja. Ja, det är trist men så kan det vara. Ja. Om man inte bestämmer sig för att då ha det som en profession sen då. Ja, kanske. Just det. Då är det en annan sak. Ja. Finns det tävlingar i de andra danserna ni har på dansskolan också? Eller? Ja, det gör det. Men jag är inte inblandad i det. Nej. Jag är inblandad bara i standard och latin. Det är inte så bara. Nej, jag skulle säga det. Att jag vill inte splittra mig utan det är vad jag är passionerad i och vill få bra resultat i. Vilket ni också lyckas jättebra med. Ja. Är det någon utav... Nu återkommer vi lite grann till Let's Dance, som du då är domare i. Hur länge har du suttit som domare där? 4 år. 4 år. Hur blir du ditlockad? Alltså jag var ju redan ditlockad första med en gång. Jaha. Ja, men då var jag inte intresserad. Okej. Okay. Och då gjorde jag en annan uppgift. Första året som Let's Dance gick så var det ett program som gick på onsdagar under en halvtimme. Där jag undervisade David Hellenius i grunderna i de danserna som skulle komma till helgen då. Just det. Ja, så att, och det kunde man ju liksom spela in på ett par dagar bara. Och det gjorde vi under min julledighet. Så att där gjorde vi det och det räckte för mig då. Ja, ja. Ja. Och sen har jag varit, alltså jag är ju en väldigt omtyckt domare ute i världen och jättemycket jobb. Och dansskolan är som sagt min stora passion. Jag lever för min dansskola. Jag behöver liksom inte, kan vi säga, Let's Dance för att göra och leva igenom, så att säga. Och så att jag har valt det. Nu har jag lite mer tid. Jag har en dotter som har blivit 28 år och gör ett jättefint jobb. Och jag kan känna att jag kan också ta det lite lugnare själv och välja exakt vad jag ska arbeta med. Så att... Det gör att jag kan göra Let's Dance nu och har tid och tycker att det är kul att göra det. För då flyger du upp på fredagar, eller? Nej. Jag åker tåg på torsdag kväll. Du åker tåg på torsdag kväll. Ja, det är miljövänligt och bra. Så det... Ja, och inte bara det. Alltså, härifrån och åka ut till Landvetter, det tar nästan 20 minuter, så ska du parkera bilen, så ska du security och så ska du checka in i bagage och sen... Ska du på planet och sen ska du ta en taxi därifrån till hotellet. Så jag menar, jag känner, vad är det, 10 minuter skulle jag göra. Oj. Jag tar tåget så tar det 3 timmar och 4 minuter. Ja, det blir ju, då kan du ju lika gärna göra det. Eller hur? Ja, och som du säger, klimatsmart. Ja, precis. Och så slipper du parkera bilen på Landvetter. Ja, bara det är bara fördelar. Ja, bara den grejen. Ja, för det är väldigt lätt att komma till centralen därifrån. Mycket. Men då åker du upp och sen så... Men det är inte domare på genrepet, för det var vi för första gången för några veckor sedan och kollade. Och då var det några små assistenter som satt där och viftade och med nummerlapparna, eller vad heter det, poänglapparna. Ja. Förvånansvärt kul det också, med tanke på att de inte var riktiga domare. Ja. Men de var riktigt kul kommentarer, de här, faktiskt.
Och sen på kvällen så är det skarpt läge. Men ni vet bara vilken dans och vilket par. Vi vet vilka danser de ska göra och vilken ordning. Och i år har vi kanske blivit lite mer strukturerade med att jag pratar kanske lite mera om teknik och utförande. Ann kanske mera den känslomässiga biten och Tony är den här oförutsägbara. Så att vi har fria tummar i det. Så vi har våra fack. Första året jag kom in och så var allting. Jag kom ju in helt ny och hade liksom ingen struktur riktigt. Nej. Jag får liksom leta mig fram lite grann. Men nu har vi en struktur hur vi gör alltihopa. Och det kan jag ju också känna själv kanske att om jag ska jämföra min egen utveckling från första året tills nu så känner jag mig jättemycket mer stabil nu och ja, stolen är min. Mm. Men det känns nog när man tittar på det också. För det är liksom lugnare och behagligare att titta på något vis. Så det känns att man vet ungefär vem som kommer att säga vad i den typen av kommentarer. Ja. Mm. Det blir liksom en trygghet även för tittaren faktiskt. Det tror jag också. Ja. Det tror jag också. Sen kan vi ju säga då lite roliga saker då, ja, ja. Och gå emot varandra lite grann. Och ja. Men det måste vi ju, men det också är det ju en underhållningsprogram, eller hur? Ja visst. Och nu när du tar upp det där olika saker och att man dömer på olika sätt. Då, jag kan inte låta bli. Vi har nog haft den största skillnaden i Let's Dance historia när det gäller poängbedömningen på Magdalena Forsberg och Tobias Karlsson. Vad är det som gör att det kan bli så stor skillnad? Jag säger inte att den ene dömer rätt och den andra dömer fel, för det har jag ingen koll på överhuvudtaget. Utan vad är det som man kan se skillnaden eftersom någon ger en 8 och en 9 och en ger en 4? Ja, alltså jag egentligen får man ju, ska man ju fråga vad de, Ann, ja, jo, Tony egentligen, ja, vad de. Ja, jag tittade bara efter en specifik grej. Ja, okej. Okay. Och det är utifrån det, precis som jag sa i utrustningsprogrammet, att Pasadoble är en designdans. Vad innebär en designdans? Varje moment ska vara en perfekt bild. Man ser inte rörelsen från den ena till den andra. Det är bara snygga bilder hela tiden. Ah, okay. Full design ska det vara. Och den ska vara rund. Den ska vara spansk i sin look. Och det betyder både hållning, armarna på ett visst sätt, huvudet på ett visst sätt, speciellt om man är kvinnan. Den stolta senioritan ser ju hon ser ju väldigt speciell ut. Ja. Och jag såg inte en enda seniorita i Magdalena, hur mycket jag letade. Så att det var min kommentar om det hela. Sen var Tony och Ann, det får de stå för själva. Ja, absolut. Men är det lika? Jag tycker det är jättespännande att det kan bli sån skillnad. Kan det bli lika olika när man dömer på en vanlig danstävling? Ja, det kan det vara. Det kan ju vara så att en kan få en siffra 1 och en kan få en siffra 6. Det beror ju precis på vilket läge. Men då får man inte glömma att vi har flera par på golvet samtidigt. Precis. Så det beror ju precis när du tittar då. Det kan ju vara att du har sett någonting bra och nästa domare och det är precis någonting som är fel eller... Ja, för du kan ju inte titta på ett par hela tiden. Nej, och så fördela det på alla par. Ja, precis. Ja. Vi har ju lyckats få både 2 och 5. 2 är ju ganska bra och 5 är riktigt dåligt. Och det var samma tävling, liksom dans. Men vad är det? Du är ju ute och dömer i hela världen i stort sett, eller? Ja, det gör. Och det är 10 dans. Det är både latin och standard. Ja, det kan vara antingen det ena eller det andra eller både och på en gång. Ja, det kan vara att man är under. Mm-mm. Det är rätt många domare på en 10-danstävling. Eller är det bara de vi har varit på? Det är 5-6 stycken eller något liknande. Vi är faktiskt tyvärr ganska få i Sverige. Ja, vi men har fem på en tävling i Sverige. Ah, okay. Men på internationell tävling så måste du minimum ha 7. Oj. Minimum. Men de stora tävlingarna jag åker på, då är vi 12. Och då arbetar vi med ett helt nytt system. Ja. Ett bedömningssystem. Vi placerar inte paren längre utan vi bedömer deras prestation. Så vi måste ha en massa kunskap för vad vi ska titta på och så avdrag för så att säga om de gör fel eller någonting. Så att det är ungefär som isdans skulle man kunna säga. Så du får en
poäng med decimaler i slutändan? Eller? Ja, precis. Jag får precis innan dansen startar på en liten computer vad jag ska göra utav de fyra olika kriterierna som vi har. Vi har alltså teknik, vi har musikalitet, presentation och koreografi och partnering, alltså samarbetet. Ja. Och så precis då innan dansen ska starta så börjar det liksom blinka en lampa och då kan det stå teknik. Och under den har jag då en massa underrubriker, jag kan ha en 30 underrubriker som jag då ska försöka vandra igenom i huvudet och ha koll på. Ja. Och det är en och en halv minut? Ja, en och en halv minut, exakt. Nej, som solodans har du en minut, då har du bara ett par framför dig. Och ja, det är ju okej. Okay. Ja. Däremot så kan du, har du och utav de här fem danserna de dansar då, om det är antingen latin eller standard, så har du tre danser där de är tillsammans på golvet. Och då gäller det att vara snabb alltså. Då gäller det att vara snabb. Att döma den typen, det är ett stenhårt arbete med hjärnan. Det är ingen avkoppling. Förr i tiden när man dömde ute så kunde man liksom stå och man kunde njuta och man bara kände att ta till sig och bli berörd och liksom låta sig följa med något par man tyckte väldigt, väldigt mycket om. Herregud, den tiden finns inte nu. Det är bara och hela tiden bara ja, för hur många så par, alert. Hur många par så är det på? Sex par i en final sex, då. Ja. Sex par och så har du då 90 sekunder. Det är inte många sekunder du kan titta på varje och ska kunna hitta resultaten på datorn. Mm. Ja, då har du ett system från 1 till 10 och det kan vara 1,25, 50 eller 0,75 och så kommer 2 sen och så hela vägen upp då till 10. Men när vi använder det här så använder vi det här på världsmästerskap, på Grand Slams, European Championships, vissa kupper och då är det bara de bästa paren i världen med. Och då använder vi det från semifinal, från att det finns 12 par kvar. Och när vi kommer till finalen så de sex paren som är kvar i finalen, de är ju så fantastiska i sig allihopa. Och så hinner ni inte njuta av det. Nej, exakt. Förstår du hur eländigt man har det? Det måste ju vara fruktansvärt. Vi åkte ju upp till SM förra året. Och vi hade några kompisar som skulle vara med, men vi tänkte, ja men det är ju kul att det är tiodans också. Vi satt ju bara hakerna i knäna och dreglade på tiodansarna för de är så otroligt duktiga. Och då är det inom citationstecken bara SM. Det är ju inte VM eller liknande, för det måste ju vara ytterligare ett gäng snäpp upp. Ja, vi har tråkigt nog att säga det, så har Sverige fortfarande en bit kvar på vägen för att nå till det den. Är så. Ja, det är så. Men det har ju också lite grann med våran kultur och vårat sätt att vara oss. Alltså, ryssarna leder, italienare leder, alltså deras, och kineserna, jag menar. De lägger fler timmar helt enkelt, eller? Ja, alltså för deras väg, deras. Jag är inte säker på att de alltid njuter av det de gör faktiskt. Det känns ibland som att. Det är mer ett jobb för dem kanske? Ja, det är en annan push, alltså. Det är ett annat driv, det är en annan mentalitet, det är vägen ut, det betyder livet på ett helt annat sätt. Vi har ju några inom andra sporter i Sverige sådana framgångsrika som bara, men jag vet inte, inte riktigt kanske den svenska naturen att vara så. För det finns ju en del par som åker utomlands bland annat till Italien och tränar. Och ändå tävlar för Sverige. Mm. Jag har själv ett sådant par. Ja, David Caleta och Paulina. Paulina heter den. Superduktiga. Det är verkligen en fröjd för ögat att se. Men sen har du några par, eller du har säkert fler par, i Göteborg som också är. De märker ut sig. Det syns liksom att de älskar dansen. Det är inte bara dans, utan det är, de får fram sin karaktär på ett helt annat sätt än vad många andra får. Många gör dansen och koreografin. Detta är vad jag tycker, jag är ingen domare. Men de här paren, det får verkligen, det lyser upp på dansgolvet. Utstrålar danspassion alltså. Ja, så ska jag ha sagt.
Det har jag sparat många minuter på. För det du säger tror jag är helt enkelt att det är det som att du vill titta på ett par, det är att de skapar den atmosfären som behövs för dansen. Och att de själva också vet vad de vill visa i sin dans. Det är inte bara gå upp och göra en massa rörelser. Utan de måste helt vara på det klara med att de har en story på något sätt. Av vad de vill visa i sin dans. Annars blir det ju ingenting. Vet inte de själva vad de håller på med. Hur ska betraktaren veta det? Nej, just det. Nu pratade du om ett par. Men det var ju tidans svenska mästarna det. Mm. David och Paulina. Men vi får inte glömma att vi har SM i standard och vi har SM i latin också. Så att, ja, just det, det är två olika ja, delar. Det är tre egentligen. Alltså tre? Så tidans SM är ett SM. Ah. Standard SM är ett SM. Latin SM är ett SM. Ah. Men jag har ju sett ett par på era tävlingar som jag tycker är helt grymma. Varav tjejen faktiskt verkar kunna varenda text. Hon sjunger hela tiden. Och det är ju Victoria och hennes Igor. Ja, det var de jag grymma. Syftade på förut. Det lyser om dem liksom. Och så har hon ett helt annorlunda utseende jämfört med många av de andra 10-danstjejerna. Med sitt ljusa korta hår. Ja. Alltså, det är så speciellt att se dem. Det är ett speciellt par. Det är det? Ja, det är ett speciellt par. Det är ett... Ja, det är de. Punkt. Är det standard eller latin? Då kör du kanske alltihop. De dansar bara latin. Bara latin, mm. Ja, det är inte så bara. Nej, det. Jag skulle säga, det är inte bara. Och det är det som är så fantastiskt. För att, alltså, när du är 10 dansare så ska du fördela samma antal timmar på 10 danser. Mm-hmm. Har du en gren så att säga, så kan du lägga alla de timmarna på och då kvaliteten blir varierande på grund av det. Det hade jag faktiskt inte fattat, att man kunde komma ända upp till liksom SM-nivå i en av delarna. Jag tror man var tvungen att tävla i alla 10 om man skulle tävla. Liksom. Nej. Nej, kul, har vi lärt oss något idag igen? Ja, jag har lärt mig massor bara under den här stunden vi har suttit här. Vi har ju faktiskt Peters son som ska tävla för första gången nästa helg i Stockholm, i latin. Mm-hmm. Jaha! Mm. Och vad dansar han? Nu ska vi se här. Det är... Cha-cha, passo och... Ja. Rumba kanske? Ja, kan det vara det? Kommer faktiskt inte ihåg. Förlåt Malte. Vi har i alla fall... Passo? Nej, det kanske inte. Jo, men jag tror det var passande. Är det inte cha-cha rumba jive? Jo, men det är ja, det. Ja, men nog. Då säger vi det. Ja, jag, han har nog du bara är domare, jag har ingen aning. Ja, jag vet inte. Det stämmer säkert. De ska i alla fall upp till Stockholm och tävla på Quick and Quicks. Quick and Quicks tävling. Ja, jajamän, ja. Mm. Och jag ska faktiskt tala om för dig en sak då. Jag står faktiskt domare på den tävlingen. Gör du det? Ja, det gör jag också. Dessutom dagen efter så undervisar jag Team Sweden. Jag har lite grupplektioner uppe i Stockholm tillsammans med en annan domare som kommer från Italien som heter Luigi Bordini. Så vi kommer att ha lite roligt med alla dansarna. Och då får du berätta, vad är Team Sweden? Team Sweden, det är de två bästa paren i latin, två bästa paren i standard, 10 dans från varje ålderskategori. Mm-hmm. Från junior, youth ungdom eller vad det blir. Och sen amatör, vuxna, och sen senior. Det är över 35. Så det blir rätt mycket folk. Det gör det då. Mm. Finns det en tredje klass också med ännu äldre när det gäller de här danserna eller? Jag tror vi har läst det någonstans. Ja, alltså, vi har inte ännu... vårt SM ännu så länge är bara för ungdom och vuxna. Internationellt så säger man youth and adult. Och vuxen är man upp till 35, sen blir man gammal. Exakt, sen blir man senior 1. Ja. Mm. Och ute i världen nu är senior 1, eller seniorklasserna, de absolut... Det är de klasserna som växer oerhört mycket. Det finns till och med senior 5. Okej. Okay. Så du har 35, 45, 55, 65, 75. Okej. Okay. 75. Det är alltid de som tävlar. Precis, men då dansar de standard i regel bara.
Men inte bara det. Men det visar att man kan dansa alla åldrar. Det kommer hemglass. Ja, precis. Och det som är, varför den kategorin växer, det är för att det kan vara en man, alltså mannen och frun, barnen har vuxit upp, de har tid över, de har dansat i sin ungdom, tycker att det här är en jätterolig sak, gör ett event helt enkelt av att åka på tävlingar runt i världen, så att de lär sig dansa precis som alla andra tävlingsdansare, åker runt, kanske åker till Tyskland eller till Italien, och så åker de på fredagen och kommer hem på måndagen, och så gör de lite grejer runt omkring den här tävlingen och tycker om att klä upp sig och piffa till sig och träna och hålla kroppen i trim. Därför de har tiden. Vad ska de göra sen? Det låter som något för oss när vi blir lite äldre, tror jag. Ja, det var kul. Visst låter roligt? Ja. Ta sig lilla här. Pick och pack och åker. Ja, då får det bli husbil. Då får det bli husbil, ja. Ja, men det låter väl som en jättebra. Men varför finns inte det i Sverige då? Det borde väl vara samma grej här? Från och med 2020 ska vi ha SM för seniorklass också. Okay. För det kommer. Mm? För allihop? Eller? Nej, bara över 35. Över 35? Ja. Men de andra stackarna, som vi, gamlingar som är en del till. De tävlingarna kan man väl anmäla sig själv på utomlands. Är man med i Danssportförbundet, då har man en licens. Och så söker man en licens därifrån vidare till från World Dance Sport Organization, vilket är VDSF. Och från det så kan man åka runt de här tävlingarna. Så, att, så då är det bara att anmäla sig och så åka utomlands? Ja. Men. Ja, om man ska läsa men du måste vara medlem i Sverige, svenska Danssportförbundet. Ja, men det är ett mindre problem. Sen är det kanske bra om man har dansat lite innan. Jag tänkte ju säga det, det är dansen som är problem. Det är inte, det är inte medlemskapet i Danssportförbundet. Men då finns det ju bra dansskolor på nära håll också. Ja, absolut. Du tänker så, ja. Ja, så tänker jag. Vi behöver inte åka till Stockholm den här gången. Har ni kurser även för vår ålderskategori, eller har ni uppdelade överhuvudtaget på ålder? Vi har absolut, vi har alla åldrar. Vi har er ålderskategori. Vuxen. Och lite till. Övervuxen. Jag har ingen ålder alls. Herregud. Ja, nu just nämligen. Men ni har speciella ungdomsgrupper eller? För ja, ungdomar? Det har vi också. Ja. För det är väl lättare att få in ungdomarna då, kan jag tänka mig, att de tycker det är riktigt roligt om de får lite kompisar. Om de slipper dansa med oss gamlingar, menar du? Ja. Ja, det kanske inte är så. Alltså idag, ungdomar, de som kommer, de tänker på sina skolbaler, de måste lära sig dansa och ja, kanske lite vinervals eller någonting sådant. Så att ja, vi har massa grupper för dem och vi delar upp i olika. Spännande. Ja. Det är nästan som att man blir lite sugen. Men det säger vi varenda gång vi träffar någon med en ny dans. Nu har vi i för sig provat det här, några utav både latin och standard. Men vi hann inte med mer. För det var så mycket annat med poddandet. Och vi hade ju lite bugg. Vi försökte komma vidare också. Det skete sig med en bresladd. Men vi kanske skulle göra helt om och köra tidans. De får ju ha så snygga kläder också. Fast det får inte vi ha sig. Nej. Jo, det får man visst ha. Får man det? Ja, men under en viss tid så har man inte det. Alltså, vi är välklädda, men vi har ju basic så att säga. Och basic-klasserna, då ska alla vara ganska strikt klädda. Ja. Ah, okay. Ja. Det är ju dansen som är det viktigaste, det är ju inte kläder, så att det är ju inte det som ska ta över. Synd. Ja, det var synd. Ser man på Let's Dance skulle man ju kunna tro det, att det var så. Ja, exakt. Mycket glitter och glamour är det. Ja, det är det verkligen. Är det någon kändis du skulle vilja se som blir drillad utav någon av proffsdansarna i Let's Dance? Alltså jag har faktiskt inte tänkt efter någon specifik person så. Nej, ingen som liksom bara, honom henne ska vi ha, vill jag säga. Nej, jag har faktiskt ingen speciell som jag har tänkt efter. Nej. Men apropå andra dansare som vi skulle vilja se i Let's Dance, i kommande år så är det ju Victoria och Igor. Ja, det hade varit kul. Verkligen. Ja, det hade det. Jag håller med. Tror du kan undvara dem? Kommer säkert i framtiden. Men nu måste de satsa på sin egen karriär. Så de är väl dessutom. Igor är ju bara, han är ju 20, han fyller 23 år. Och Victoria fyller på lördag 25 år. Okej. Okay. Det är en stor flicka. Och så pluggar hon väldigt mycket, ser jag på Instagram stenhårt också. Stenhårt pluggar hon till jurist. Ja, det gör hon. Till så jurist. Att, Och hon har klasser på dansskolan också väl? Ja, stämmer. Ja. Har varit haft i många år.
var en tjej som, var hon, 9, nej 10 år, började, såg att hon hade talang, plockade ut henne. Och då kom hon in i en grupp med dansare som hade dansat lite längre, så att säga. Men jag tänkte att hon är så snabb och kan faktiskt fixa det här. Och hon ställde sig i dörren och så tittade hon på dem. Och så gick hon ut och pratade med min man att det här var nog inte grejen. Mm. Och så pratade han med henne och övertalade. Jo då, du kommer klara detta. Du kommer göra det galant. Och så pratade jag med henne om samma sak. Det kommer du att göra. Och sen, där ser ni. På den vägen. På den vägen, ja. Ja, precis. Ja, det är häftigt. Men just hinna med alltihop. Både, det är ju stenhård träning och... Det är SM som gäller för henne nu då i slutet på maj, början på juni där, eller vad det är. Jävle. Så dit kan ni åka och titta på henne. Och Igor. Och Cecilia när hon dömer. Jag dömer inte på SM. Alltså du gör inte det? Nej, vi är inga svenska domare med då. Nej. Okej. Okay. Mm. Det vore fel för de domarna vi är. Alltså, vi är ju alla involverade på något sätt med ja. Några par. Va? Så att det skulle vara fel på ett svenskt mästerskap. Det ser ut som om ni är hur fokuserade som helst hela tiden på de där danstävlingarna. Och dessutom står ni upp hela dagarna, nästan alla domare. Blir man inte jättetrött i huvudet? Nej, okay. Trött i huvudet skulle man bli om man satte sig ner. Okay. Då slappnar man ju liksom av. Ja, visst, det är ju, man håller ju sig pigg i hjärnan. Liksom, ja. Då. Ja, det är en anledning. Så att det... För man dömer en hel dag. Det gör man, det är många timmar. Vi står väl 8 timmar i Sverige. När jag är utomlands så står jag ibland 12-13 timmar. Oj. Ja, det är helt galet. Och det är liksom, det är ju ingen betalning. Det är bara en ära man gör för Sverige. Att visa Sverige på kartan. Ja. Så man tror att det är någonting, men det är det verkligen inte. Utan det är en ära att få göra det. Ja, för jag tänkte just där om du ska ha, vad sa du, 12 domare eller jättemassor. Det borde kosta jättemycket att ha. Ja, det är ju resorna, det är resorna, men det betalar ju dem då. Resorna och så hotell och mat och alltihopa det. Ja, just det. Så att, Är du engagerad i Danssportförbundet också? Det är jag också. Jag håller på hand om domar- och tränarfrågor. Jag har precis gjort en utbildning, så att säga, eller en utbildning för våra framtida danslärare i de olika stegen. Steg 1, 2, 3 och 4. Så vi alla ska ha samma fundament, samma grunder och veta att vi har en hög kvalitet på våra tränare och domare i framtiden i Sverige. Precis avslutat och ska börja... arbetas, Danssportförbundet ska då anamma detta då. Mm. Och nästa sak som blir att göra ett liknande i domarfrågor. Så att, jag är väldigt intresserad av de här bitarna, men jag har dansat hela mitt liv och är en dansfamilj. Jag har utbildat mig i England från början och sen fortsatt och utbildat mig varje år. Och jag på kongresser och både i Tyskland och som är den största kongressen i Stuttgart. Och sen är jag nere i Italien varje sommar och träffar hela världseliten och fortsätter att utbilda mig. Det är ett intresse jag har och älskar det. Och den dagen jag inte orkar själv kanske dansa så mycket så är det såna här saker jag vill arbeta med för framtiden. Har du verkligen ajour där? Mm. Ja, det måste man göra. Ja. Alltså att leva på några meriter som man har haft, i vilket yrke kan man göra det? Du måste hålla det ajour i allting, eller hur? Ja, absolut. Det är ju så. Ja. Vi som ändå mest hittills har varit på buggtävlingar, där är det mest killar som är domare, även om det är mest tjejer som dansar, även bugg. Hur är det när det gäller tiodans och modern, eller latin och standard? Det är faktiskt samma sak. Så att ofta står jag, är vi 12 stycken så är vi 3 kvinnor kanske och så resten är män. Jag har också stått när det varit 11 karar och jag är ensam kvinna. Vad beror det på? Ja,
Det är väl kanske så att kvinnan där hemma håller ställningar där hemma, dansskolan där hemma, eller tränar paren där hemma, och så får mannen, jag vet faktiskt inte, jag skojade lite där. Ja, men det är inte omöjligt. Nej, det är faktiskt inte omöjligt. Många är ju par, så att säga, gamla tävlingsdansare som är, och så har de en skola och ja, kan vara det. Det är slitsamt. Mm. Men det är ju som sagt, jag gör detta idag på grund av att min dotter nu är, jag är lugn och jag kan åka iväg och göra de här sakerna. Och sista 10 åren har jag känt att jag har kunnat göra och offra mycket tid på det här. Är hon den naturliga arvtagaren av dansskolan så småningom? Ja, och så roligt. Jag menar, tänk vad fantastiskt. Pappa startade dansskolan 1953. Mm. Och den är nu inne på 3:e generationen. Jag kan ju bara hoppas nu. Det måste ju vara en av de äldsta dansskolorna i Sverige. Idag är vi det. Ja, ja, det är vi. Men vi var några stycken. Det är möjligtvis Leisings dansskola uppe i Stockholm. Jaha. Ja. Annie Leising, de är samma som mina föräldrar är ålders där. Så. Mm. Som fortfarande existerar. Ja, mm. Ja. Det är vad jag kommer på nu, så att jag i fall. Och den har jag inte hört talas om. Inte jag heller. Har ni haft samma storlek ungefär hela tiden? För ni var stora redan när jag var ung. Det är ju ett tag sedan. Mm. Mm. Pappa började ju med en studio då. Men sen när Johan och jag, min bror och jag, började undervisa, så var vi tvungna att skaffa större ställe. Så att vi hade då på Vallgatan vid Kungsportplatsen, och så hade vi på Odinsplatsen en lokal. Och så kunde Johan eller jag åka runt omkring er i Göteborg. Jag hade kurser typ i Lerum, Alingsås och Floda och Kungsbacka och så olika ställen. Men sen så fick vi möjlighet att ha 3 lokaler på Odinsplatsen. Och då tyckte vi att det här var jättebra. Att ha allt samlat och alla hade sin egen lokal, så att säga. Och när var det ungefär? Detta är 1982. Mm. Och där är ni kvar nu? Faktiskt nu? 2013 så flyttade vi 100 meter närmare centralen, så att säga. Så nu är vi på Burggreveplatsen. Ja. Jättefina lokaler. Fint, rena, fina, stora omklädningsrum och duschutrymmen och alltihopa detta. För de skulle ju bygga om det funkishuset som vi hade högst upp på Odinsplatsen. Men vi skulle liksom inte få, vi skulle bara få högre hyra och snyggare, men men inte mer funktionellt. Men inte mer funktionellt. Nej, precis. Vad vi behövde var så stora omklädningsrum och duschmöjligheter och allt det här. Så det har vi nu, så att det är vi väldigt glada för. Härligt. Mm. Och så ligger du nära kollektivtrafik också. Ja, allt som finns, jag menar spårvagnar, bussar, tåg, rubbustubb. Ja. Det kan ju inte bli mycket bättre. Nej. Har ni fridans också? Det kommer jag ihåg var en av de roligaste sakerna hos er. För när jag gick så hade ni fridans på söndagarna. Jaha, elevafton kallade vi det. Ja. Så var det, herregud ja. Oh ja, vilka tider det var. Så gammal du blev nu, Maria. Ja. Nej, men det var helt otroligt. För då på den tiden hade vi grupper. Vi hade 14-17 år. Vi hade 17-25 år. 17-25 årsgrupperna, det var jättestora grupper. Det kunde liksom vara 50-60 pers i varje. Och vi hade minst 3 sådana. Sen hade vi fortsättningskurser och gick på söndagar. Och alla de här som jag räknade upp nu, de kom då på söndagar klockan 7:30 fram till 10:45. Och liksom då hade vi DJ som spelade hela tiden. Och alla bara dansade och vi hade så roligt. Och det var 110-150 ungdomar inne och hade hur kul som helst. På ett naturligt och fantastiskt sätt. Och ja, att få uppleva det är verkligen, det är jätteroligt. Jag saknar det så jättemycket själv. Jag saknar detta. Det går finns inte att göra inte underlag för det idag, eller? Nej, det gör inte det. Det gör inte det. Det ska vara så mycket annat runt omkring och det tyvärr. Och det är ju varför detta inte finns underlag för. Det tror jag det beror på att överhuvudtaget dansställen har ju upphört att finnas. Mm.
Mm. Jag menar, förut så hade vi ju generalen, Kinkan, och vi hade ju Rond och vi hade ju danster, Valan. Så det var ju stället som man dansade. Nu blir jag nostalgisk. Ja, eller hur? Men det var ju så. Men sen dansgolven blir ju bara mindre och mindre och mindre. Ja. Därför att de skulle ju tjäna mer pengar på alkohol istället, ja, på de här ställena. Ja. Och till slut så finns det ju inget, finns ju inget dansgolv idag. Nej. Menar, hur står ungdomarna? De står på baren möjligtvis och dansar lite. Och så finns det många ställen där det är ren fridans, där man dansar till Spotify, fast i mycket mindre lokaler och mer på liksom hobbybasis, ja, om man säger så. För det finns dans att tillgå i Göteborg nästan varenda dag i alla fall. I alla fall om man vill bugga och dansa foxtrot. Ja. Jag kan tänka mig att det finns när det gäller många andra danser också. Ja, de andra är vi väldigt dåliga på. Ja. Men för våran del så är det väl polketten på sommaren, mm, som är, ja, exakt, regelbundet, ja, återkommande. Och det är, dit går ju alla våra elever, så att, ja, säga. Det gör de ju. Inte alla, men alltså, nej, de men som är dansugna. Ja, så. Precis. Mm. Så att det är bra grej de håller på med på Liseberg. Ja, hoppas de inte slutar med det. Nej, det får de inte göra. Jag tror ju kanske, vi pratade just om det med Tony och jag häromdagen, att nu har Let's Dance varit i så många år att den generationen som började att titta på Let's Dance, de barnen som satt då kanske var 10, 11, 12, 13 år. Jag tror att det är de nu som kommer att komma tillbaka. Alltså de, mm, inte kommer tillbaka, utan de, nej, kommer att komma. Därför nu har de har levt med det här. Och den generationen under de här åren, de har ju levt med det här med dansen, så att säga, i programmet. Jag tror att det kan bli väldigt bra. Jag tror att det kommer tillbaka, dansen. Det är ju så kul att se också. Och det är så kul att utöva. Mm. Så att de som inte har provat dans, oavsett form av dans, borde prova. För att känna på det. Vi tycker ju att det är helt underbart. Har du något sånt där argument? Varför tycker du att man ska börja dansa? Det finns ju liksom ingenting som är negativt. Det är bara positivt. Alltså det är en... Människor kommer in, nybörjarkurs, och känner ingen. Kanske lite blygsamt, de kommer in, ser sig runt lite så. Skriver in sig. Kommer igång gruppen, musiken kommer igång. Och folk kommer ut med ett leende. You walk in and you dance out. Fint. Mm. Eller hur? Det är motion, det är glädje, det är endorfiner, det är hälsa, det är koordination, det är socialt. Du kan lära prata med någon, du lär träffa nya människor, du får ta i människor på ett naturligt sätt. Alltså, vad ska jag säga? Och det gäller ju för alla. Alla, oberoende religion, färg, kön, whatever. Eller hur? Det blev ju nästan frågan. Ja, vi får nästan ställa den i alla fall, va? Ja, jag tror, ja, det. Vad är danspassion för dig? Det är min livsstil. Kort och sammanfattande. Det är en livsstil. Ja. Ja, du sa ju tidigare att du hade inte kunnat leva utan dansen. Nej, det hade jag inte. Nej, det kanske nästan får bli dagens slutord. Jag tror att vi skulle kunna sitta här och prata hur länge som helst med olika teman faktiskt. Ja. Men det kanske får bli några speciella sådana avsnitt framöver. Och det är mat då kanske? Ungersk mat? Ja. Jag tror faktiskt att vi skulle kunna prata flera timmar om de olika danserna när ni kör oss också. Men jag vill ha med salami. Du vill ha salami? Ska jag berätta en sak? Folk kommer till mig med dans som hobby. Jag har en hobby. Och det är att laga mat. Jag står varje dag i köket. 2 timmar. Va? Varje dag och lagar mat. Och det är mitt sätt att gå igenom vad jag ska göra under dagen. Planera min dag. Få lite lugn och ro från andra saker. Från dator, de här jobberna, mail, bla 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 bla. Och må bra. Får jag god mat så mår jag bra. Nyttig mat ser det ut som också då, när man ser din kropp. Tack. Får man säga så? Ja, det får man. Du får säga det i alla fall. Hade jag sagt det så hade det varit lite mer kinkigt kanske. Så kan det vara. Ja, som sagt, vi skulle kunna sitta här ett bra stöd till. Men vi får inte ha för långa avsnitt. Och vi har nog hamnat på en timme nu ungefär. Och det har varit supertrevligt och jätteintressant. Och lärorikt. Ja, verkligen. Mm. Och det har varit fantastiskt trevligt att få komma hem till ditt hem och se hur trevligt du bor. Det var jätteroligt att vara med, måste jag säga.
Ja, fina och bra frågor ni ställde mig. Tack. Och som sagt, tack för att du ville vara med i Danspassion och tack för att ni har lyssnat på dagens avsnitt med Cecilia Lazar. Tack för idag. Tack, tack. Tack.